chego a virar cotone for exponencial funcionando f of x, escapitão, f of x é ligamento, vira coitil x. E ela é f' of x. Oi, oi, oi. Vamos agora só. Aí, eu vou tentar. Ligamento com multiplicar uma f of x. Der k är en konstant. Bestäm ett närmare värde till k. För exponentiell. Är det inte fyra då? Ja, men jag kan väl titta. Vi kan använda den här. Limes f prim x. Limes av f av. Nej, inte f av. Jo, jag behöver ju f av x. Så har jag är lika med 4 upphöjt till x är därmed h. Eller 4 upphöjt till x multiplicerar med 4 upphöjt till h. Och det gör jag det. 4 upphöjt till x multiplicerar med 4 upphöjt till h. Dividerar subtraherar med 4 upphöjt till x. Dividerar med h när h närmar sig 0. Så har vi 4 upphöjt till x. Här är 4 upphöjt till h. Subtraherar med 1 dividerat med h. Så har vi limes h. Ja, nu ser jag. Så har vi 4 upphöjt till x. Alltså, okej. Limes. 4 upphöjt till h subtraherar med 1 dividerat med h. När h närmar sig 0. Den här 4, nej, jag ska ringa in bara. Den här är vår f av x. Och den här hela den där är vår k. Det är den som vi ska leta efter. Jag ska ta fram min miniräknare. Det är lika bra att göra det. Ska vi se. Meny. Så. Då ska vi titta på att h, vi börjar med 0,1 då, så har vi 4. Upphöjt till 0,1. Subtraherar med 1 dividerat med 0,1. Då ser vi att vi har 1,48 och det var lite för långt. Ska vi göra ännu mindre? Så 1,39. Hur många decimaler ska vi ha? 3 decimaler ska vi ha. Skulle vi ha 1,39. 387. Ska vi göra ännu mindre. Nej, 1,386. Ännu mindre. Nej, jag tror vi stannar där. 1,386. Jag tror inte att det kommer. En till. Bara för att få leka lite. Det sista uppgiften i alla fall. Och 1,386. Så K. Här har jag K. K nu då. Är lika med 1, vad fick jag? Glömde redan. 386. Ser facit. Det är spännande. 24,17. Men 3 decimaler säger den. Och sen skrev de i 2 decimaler. Det var konstigt. 24.
24, 17, det var inte sista 24. Nej, 386 är det. Kan man göra ännu mindre? Får se. Nej, tredje samhället ville de. Ja, det får vara. 386. Jag skriver på det sättet. Inte 1,39. Det är våra två decimaler. Okej. Okay. Yes.